Men vad säger du om oss? Om vi hyllar de antika samhällen som hade slaveri. Och det var inte förrän 2300 år efteråt som man i USA kom på att slaveri inte var något speciellt humant att utsätta andras liv för. Istället för att påminna oss om att det fanns en tid då människan befriade slavar istället. Och att det är därifrån den moderna människan härstammar och inte